Vänta. Jag är ännu hungrigare än vad förut. Varför är jag så fucking hungrig? Okej, det är typ lukten av mat. Inte undra på att jag svälter. Var kommer lukten ifrån? Är det Factix? I sådana fall skulle vi kunna lokalisera dem. Som om det någonsin skulle funka. Även om lukten kommer från Factix så skulle det vara svårt att lokalisera dem. Ditt kolesterolvärde är ju för högt, så det skulle aldrig funka. Men den ledtråden är ju bättre än ingenting. Vad säger att vi inte kan ha användning av det? Jag säger det, för det är en fucking dum idé. Vad säger du, den riktiga demobilsnack? Personligen skulle jag föredra att inte fucking dö om det inte är för mycket att be om. Jag tror att lukten kommer hjälpa oss på något sätt. What is up, Bisnack Nation? I'm your host, Thriller C-Star. Let's get right into the snack. Vad menar du? Ska du förklara din tanke innan vi fucking dör i den här galna situationen? Mat. Va? Det luktar ju mat. Säger du att du kan lukta dig fram till Factix? Nej, alltså mitt kolesterolvärde är för högt för att det ens skulle funka. Som jag sa förut så är jag ganska hungrig. Att det kanske jag kan hjälpa till med då. Hej det här, du ska lukta bra. Det här, du ska fucking lukta bra. Jag tror actually det där hjälpte. Vänta. Ja. Vilket håll tror du lukten kommer ifrån? Ditåt. See boys. Jag ska fortfarande att de här bara står stilla här så det makes sense. Okej, vänta. Okej, så om jag sätter på overclocken på motorsågen. Vänta! Ni måste fiska upp den där idioten och de där bara försvann. Vad är det här? Ja, det är vad vi i branschen brukar kalla en epic moment. Så det var bara en illusion, eller? Ge tillbaks oss Johnnys jävla sommarstuga! Ni har sett att vi aldrig kommer ge upp, så bara sluta redan, vad fan! Om jag förstår allting rätt så gömde stugan inte ens av er utan av Lil Vlad, så vad fan fortsätter ni ens att göra allt för? Är hitta på strumpa verkligen så jävla viktig för er Virgins versus Chads? Jag är bara här för att hitta mig energi. Ni har seriöst utmanat alla mina resurser. Så mitt tålamod är faktiskt borta sedan länge. Ja, strumpan är verkligen så viktig för oss. För vår vänskap är större än något materiellt föremål som existerar. När allt det här är över och Stefan fått sin kraft tänker vi faktiskt förgöra strumpan. Hörde ni mig? Förgöra den! Vi gör inte det här för att det är roligt. Jo, jag gömde er jävla stuga ofrivilligt. Men i slutändan är jag glad att jag gjorde det. Eftersom jag fick använda min kraft för det. Mina dörrar är faktiskt väldigt viktiga för mig. Och ända sedan jag ärvde min farsas utrustning har jag lagt ner ofantlig tid på att göra den perfekt. Farsan hade uppfunnit ett sätt att teleportera saker genom att skapa rum bortom denna värld. Däremot skadade denna revolutionära uppfinning hans rykte. Folk tyckte att allt bara var påhittat, liksom låtsas magi. Vi var faktiskt tvungna att använda alla våra besparingar på att fly landet och starta ett nytt liv i Sverige. Där försökte vi börja om. Dock kom ryktena tillbaks. Och förmodligen skulle vi ha blivit tiggare om inget gjordes. Detta ledde farsan till slut ta sitt eget liv. Ett tag senare så gifte min mor om sig. Vilket eftersom tog ut oss ur fattigdom. Men det var tack vare min farsas inflytande som jag kunde följa mina drömmar. Därför lovade jag mig själv att ge hans uppfinning den beröm den egentligen förtjänade.
Jag utvecklade konceptet till något han aldrig kunnat drömma om. För att visa världen att familjen von Hyssen inte är att fucking leka med. På vägen till att uppnå denna dröm så mötte jag mina bästa kompisar. Vår goda vän har blivit seriöst skadad av era dumma aphjärnor. Och han är just nu på väg till sjukhuset. Under tiden som ni trodde er ha övertaget så aktiverar jag nämligen min ultimata kraft. Och det är inte någon vardaglig illusion som ni föreslog. Det är fan barnmat. Innan ni kom så sparade jag alla templets attributer till min dörr. Och sedan omarrangerade jag tillbaka områdets partiklar till exakt som de var när allt sparades. Om min far vore vid liv så skulle han vara väldigt stolt just nu. Men varför gjorde du något så extremt specifikt och galet medan din vän typ är döende? Så ni fuckers skulle distraheras. Och det var inte den enda distraktionen. Nani? No. Goodbye, guys. I never want to know you that much. But the time we had together was still worth it. To be frank, I was never really that helpful to begin with. So, what's it matter if my road ends here? Frederick really said something that holds true in my heart. That friendship is greater than anything that exists. This is my act of friendship to you all. And I want to thank you guys for making it possible. That road may have really been the friends we made along the way. Oh,